Okej. Klockan är... Vad är den? Snart 10. Och jag är på väg till tåget för att ta mig till Arlanda. Alltså jag är så nervös, ni förstår inte. Influencers in the wild. Nu ska vi se vem är det som vloggar här då? Är det någon lilla nya youtuber? Hey, jag kan klippa in hennes användarnamn och allting här så kan ni gå in och följa henne. Det är gulligt som är nattig här. Så nu ska vi hitta... Som inte vi ska vloggar, hitta nej. Mat först. Lunch införskaffad. Toppen. Ja, oj, där riskerar vi den nya telefonen. Nej. Den som älskar mer än din pojkvän och familj. Frisco, pommes, garlic, mums. Passlappar. Vi ska till Bali. Fan vad du gör. Det var skitgott. Alltså. Nu, vi har ätit. Och gud vad glada tjejer. Ja. Nu ska vi hitta min gate till att börja med för de ska åka ett annat plan. De sa precis i högtalarna också att vi ska dit. Så att jag är smått stressad, fast det är typ en halvtimme kvar. Stoppet. Vi åker med vår transfer. Första stoppet är en mataffär. Så vi ska köpa vatten och något att äta. Nej, alltså, tänker du det? Att vi ska göra det? Nej. Jag tänker att vi ska köpa här i morgon. Men här har vi ready to eat. Här har vi en natti. Oj. Frukthyllan. Otroligt. Nu ska vi hitta någon middag. Alltså jag är så varm, så varm. Vad var det där? Det var bara lite ludd. Vi är framme i hotellrummet. Jag kommer visa er hela hotellrummet imorgon. Men det var lite kaos när vi kom hit. Alltså vi var så rädda. Vi kom in, eller först och främst så kom vår transfer och hämtade oss. Nej hörni, jag förklarar allt det här imorgon faktiskt. Det blir om några sekunder för er. Emily från Sverige. Emily i Bali förklarade faktiskt aldrig dagen efter vad det var som hade hänt. Så vi klipper in det här. Så här var det. Villan som vi bodde i hade skaffat en transfer till oss. Så att vi åkte med honom. Och när han väl kom fram så var det, alltså det var kolsvart överallt. Och han visste inte heller vart vi skulle. Och det gjorde ju oss lite smått stressade. För han höll på att bara släppa av oss på sidan av vägen typ. Och vi visste inte så här, är vi på rätt plats? Det är kolsvart. Det är liksom... typ mitt i natten i ett land vi aldrig varit i. Sen till slut så hittar han rätt ingång genom att han ringer massa folk och sådär. Vi kommer in i ett mörkt garage. Men det visste vi inte att det var då. Utan det var bara kolsvart och det var bara en dragdörr. Och det var saker som sprang runt där inne på marken. Sen när vi väl kommer in till huset. Allting är släckt. Hela huset är släckt. Allting är släckt. Så det är inte den här, ni vet, känslan man är van med. Att oh, nu kommer man till en ljus, trygg plats som ska vara ens hem i några nätter. Sen så ska vi då till våra hotellrum. Han vet inte vilket rum vi ska ha. Och det här är inte killen, alltså transferkillens fel överhuvudtaget. För han fick ingen information. Men vi hade ingen information om vart vi skulle bo. Ingen information om vilket rum vi skulle bo i. Och sen när vi typ listar ut, för att det fanns tre rum och ett var upptaget och vi skulle ha två rum. Då var vi så här, okej, de här två rummen är ju våra då. Men när vi väl har hittat dem så hittar vi inga dörrnycklar till hotellrummen. För de har alltså personen som har hand om det här inte, alltså den personen har inte tagit fram de här eller någonting. Så att vi kan inte låsa våra sovrumsdörrar. Och att sova i ett land man aldrig har varit i, på en jättemörk, jättecreepy plats, för den där platsen var creepy på natten, utan att kunna låsa dörren,
Det är ju inte en jättehit. Till slut i alla fall så kommer ägaren utav villan dit. Han fick höra ifrån transferkillen att vi var livrädda. Och det var vi, kan jag säga. Så det kanske inte låter så här jättefarligt när man bara hör det så här. Men det var inte en trevlig upplevelse. Och sen så kommer han dit. Vi reder ut allting. Vi får nycklar och så känns allting lite bättre. Men alltså vi har haft lite av en skräckupplevelse. Nu känns det mycket, mycket bättre. Alltså mycket, mycket bättre. Men vi var lite oroliga där ett litet tag. Vi var på väg att inte stanna kvar här, kan jag säga. Men nu ska vi bara göra ordning oss. Gå och lägga oss. Så får ni följa med på dag 2 även i den här bloggen. God morgon och välkomna till dag 2. Vi är inte lika rädda idag. Ni ska få se allting här nu i hotellrummet, tänker jag. Okej, här kommer man in. Det här är våran sovrumsdörr. Det var den här vi inte kunde låsa igår för att vi inte fick någon nyckel. Då ser det ut så här. Och så tittar man hit så ser det ut så här. Så här har vi någon form av garderobsdel. Går man fram här har vi vår packning. Skrivbord. Här har vi säng då. Så kan man ju gå runt här, men jag tänker att jag tar den här vägen för att visa att man kommer in i samma rum. Här har vi då badrummet som man kommer in i. Hej, hej. Här har vi ett badkar. Och en hel del lite obehagliga kryp här inne. Vi har dusch, toalett, ni vet. Sen kommer vi in till sovrummet härifrån också. Och här har vi mitt sovrum. Nej, jag ska. You're so cute! Det var här jag sov då. In the couch. Jag sov liksom på en handduk. Fast det var ganska bra, tror jag. Det var lite skönt. Typ lite vardagsrumsaktigt. Och så ska vi se om jag lyckas. Nej, jag fattar inte hur man kommer ut. Men här bakom i alla fall. Är det en balkong. Okej, hörni. Dagen är igång. Så jag tänker att jag ska visa er lite hur det ser ut här bara. Så att ni får se varifrån vi kom och varför vi var så rädda igår kväll. Vi kom upp här nerifrån. Alltså här nere, ni ser inte det nu, men det är ett mörkt, mörkt garage. Det var inte jättekonstigt att vi undrade var vi hade hamnat någonstans. Så går man upp här. Här har vi huset som ni ser. Men jo, så kommer man in i själva huset. Här har vi det. Här rakt in till höger har vi kontor. In här har vi trappan. Och den här trappan går upp till, det finns 3 hotellrum här totalt i huset. Vi har 2 av dem. Så har vi vardagsrummet, köket. Och här har vi poolen. Och här är någon annan som bor. Jag vill lägga mig där genast. Så när som helst kommer väl den här killen. Kallar honom för snyggisen. Han hade väldigt snyggt lockigt hår. Nej, han hade väldigt snyggt lockigt hår, okej. Okay. Oj, hörni, här har vi någon liten. Vad är det här? Alltså kolla vad fina glas och grejer de har. Jo, vi ska få floating breakfast på poolen. Här sitter vi nu i soffan och väntar på våran kille. Vad är det som låter? Så här kan det se ut ibland. Antingen kommer det regna i 5 minuter eller i 3 timmar, det är ingen som vet. Men plötsligt så kommer det lite. Plötsligt händer det. Okej. Frukosten har kommit. Det roliga är att de har ju då bara fixat frukost till Steffi och Natta då, eftersom de har ett samarbete. Så att 2 av 3 får äta. Ja. Nej, men alltså, jag är ju icke-existerande. Okej, här har vi the outfit for today. Oh, men jag ser det inte. Ser du dig själv? Vad vill du säga? Vi ska till Melasti Beach, heter det så? Mm. Vi ska på beach club. Jag måste äta någonting. Jag tror vi alla kanske vill ha något att äta. Jag behöver också köpa solbrillor. Men jag har första dagen. Det har regnat lite som ni såg. Nu regnar det inte längre. Det ska vara soligt i några timmar. Så vi ska klämma ut varenda liten solstråle ur den här dagen. Och så, ja. Oh, welcome to Bali. Thank you so much. Vi har anlänt till stranden. Den här sanden är extremt mjuk. Åh, jag trodde det var norm. Det var det inte. Vi är på stranden, jag kan sa det förut. Nu har vi tagit några bilder jag kan klippa in här.
och ska hitta någonstans att äta, för jag har fortfarande inte ätit någonting och klockan är 12 typ. Beachklubben vi ska ha till öppnar inte först 1, så att vi måste typ äta någonting innan vi åker dit. Men ja. Alltså kolla in de här klipporna, eller vad heter det, bergen. Tänk att bo där uppe. Wow. Systemkamera in hit, så att jag får vlogga via telefon. Ni kommer få klipp nu på hur det ser ut här, det är helt sjukt. Tagit oss ut ur beachklubben. Den var ju, ja, dyr. Den var verkligen dyr. Men nu, jag tror vi kanske går på fel sida vägen ändå. Nej, det var inga balepriser. Det kostade 10 miljoner. Det är typ 6 000. Typ 8 000 kronor. För att ha en solsäng. Så det gjorde inte vi. Utan vi gick in ändå. Utan solsäng. Pool access. Men det var ju liksom kul upplevelse ändå. Men gud vad trötta vi är. Nu ska vi ut på äventyr. För Natta var ju trött så hon ville sova lite. Yep. Så vi tänker att vi tar typ en promenad. Ut utanför huset. Och så ser vi var vi hamnar typ. Ja, kanske en kaffe. Kanske en kaffe. Kanske inte. Gud, jag är så sugen på iskaffe. Men man får inte dricka någonting med is här. För att då kan man ju bli magsjuk. Så att... ja. På ett café. Oj, mitt hår! Vi var på ett café och jag köpte ju en ananasjuice, men jag blev lite osäker på om jag kunde dricka den. För att det var is. Men nu ska vi göra taste test på mochi glass från mataffären. Det här ska vara chokladmochi. Chokladmochi. Vi gör en test som ni ska få vara med på. Får jag smaka på den när du håller den? Oj, den var fan gott. Den var jättegod. Hur många grader skulle jag köpa till? Det var skitgott, 10 av 10. I den här värmen. Wow. Alltså förstår ni? Det är lite, eller det är inte senare egentligen, utan det är bara det att det har hunnit bli mörkt ute. Det går jäkligt snabbt. Nu ska vi till någonting som heter Single... Vad fan heter det? Single Finn. Som är restaurang. Ja, det brinner i min läpp. Syns det? Det brinner i läppen. Vilken läpp? Jag fick... vi väntar i alla fall och insåg att Gojek har mycket billigare taxi än vad Grab har. Typ halva priset liksom. Så vi vill vänta på den och så ska vi dit och så får vi se hur det är där helt enkelt.